Hej och välkomna till det här panelsamtalet som har rubriken Hat och hot mot offentliganställda. Vad behöver vi göra? Och det arrangeras av DIK, facket för kultur, kommunikation och kreativ sektor tillsammans med Akademikerförbundet SSR. Och jag heter Johanna Almdalin och jobbar på DIK och ska moderera det här samtalet idag. Både DIK och Akademikerförbundet SSR ser en utveckling där hot och hat men också trakasserier och otillbörlig påverkan har ökat bland våra medlemmar. Särskilt bland de som har mycket kontakt med allmänhet och brukare. Till exempel bibliotekarier och socialsekreterare men även till exempel offentliga anställda kommunikatörer. Och det kan handla allt ifrån sexistiska eller hbtq-fientliga kommentarer och i sociala medier till skadegörelse och rasistiska budskap eller regelrätta trakasserier och mordhot. Och vi ser också som sagt en ökning av otillbörlig påverkan och desinformation där både allmänhet men ibland också politiker försöker påverka exempelvis socialtjänstens beslutsfattande eller kulturinstitutionernas verksamhet. Och vi kommer gå in mer på djupet i de här frågorna, men oavsett hur det tar sig uttryck så är det såklart dels ett arbetsmiljöproblem för individerna som arbetsgivare måste ta ansvar för. Men det är också ett demokratiskt problem som i vissa fall leder till att individer och verksamheter tystar sig eller censurerar sig eller på olika sätt påverkas i sitt beslutsfattande. Och det påverkar ju i sin tur allmänhetens förtroende för verksamheterna. Så vi ska diskutera det här nu och dels hur problemen ser ut och vilka åtgärder som behövs. Och med oss så har vi Heike Erkers som är ordförande för Akademikerförbundet SSR. Vi har också Anders Henriksson som är ordförande för Sveriges kommuner och regioner. Och Anna Troberg som är ordförande för DIK. Louise Meyer som är moderat ledamot i justitieutskottet. Och Ardalan Shekarabi som också är ledamot i justitieutskottet fast för Socialdemokraterna. Och jag tänkte att vi skulle börja med den fackliga sidan och Heike, du står ju närmast mig här. Kan du beskriva hur ser utvecklingen ut bland era medlemmar? Vad möter de? Nej, men jag tänker att jobba inom socialtjänsten, för det är ju socialtjänsten vi pratar om. Akademikerförbundet SSR organiserar ju en bredd av medlemmar. Vi är ju ett samhällsvetarförbund. Så vi finns också inom kriminalvården, statens institutionsstyrelse och ja, andra delar. Men om vi tar socialtjänsten så är ju det en verksamhet som över tid alltid har uppfattat att man på ett eller annat sätt utsätts för hot och hat. Och att man också har liksom finns en inbyggd mekanism att man vet att det kan hända. Över tid har ju det där liksom uppfattats på lite olika sätt. Och jag kommer ihåg när jag blev ordförande 12 och började engagera mig i de här frågorna innan så kunde våra medlemmar säga så här att ja, men det är självklart när människor upplever att de ska få rätt till ett försörjningsstöd eller det händer någonting, frustrerade, man kan inte betala hyra, man får ett nej, ja då går det ut över mig. Och ibland kan man också ha uppfattat, eller jag kan också se att tidigare så hade man det ingår lite i jobbet, att det blir frustration att så är det inte nu. För nu har vi liksom en helt ny karta på hur det här ser ut. Och bara den här senaste tiden, de här 1,5-2 åren, hur det har accelererat upp från att lokalt frustrerade, upprörda människor för att de har en jobbig situation. Det går ut över den tjänsteman som då nekar något eller gör något. Eller till exempel föreslår ett beslut kopplat till LVU att man ska omhänderta till barn. Till den här mer organiserade situationen. Och det var ju inte länge sedan som vi såg de här demonstrationerna på Slottsbacken. Då satt vi och tänkte, herregud vad är detta? Nu går det samlas och det var ett nytt parti och liksom, hur gör vi nu? Och så bara några månader senare så är det så att i Göteborg så är det på TikTok. Och där lägger man ut enskilda socialsekreterare med namn. Och så förstår man att det här sprids över hela världen. Och det är styrt från ett tredje land och hur ska vi hantera det? Så hot och hat ökar. Effekten av det blir mer och mer allvarliga. Vi vet att vi har medlemmar som har valt att flytta. Alltså riva upp sitt boende, ta sin familj och flytta och byta kommun till exempel. Vi har chefer som blir hårt åtsatta. Och vi får inte glömma bort att även de politiker, alltså socialnämndens politiker, många av dem blir väldigt utsatta. Hur det här artar sig, alltså vad som händer och effekterna på det. Det är ju precis som jag säger, att man är rädd att gå till jobbet, man är rädd att vara på jobbet och man är rädd att gå hem från jobbet. Det är liksom där vi är nu. Men det handlar ju också om att kompetensförsörjningen och viljan att jobba inom socialtjänsten, som är ändå samhällets sista skyddsnät, den kan ju liksom allvarligt hotas. Det problemet har inte vi haft innan. Vi har gott om socionomer, socionomprogrammen är fulla, man vill jobba med de här frågorna, men
det här är ju en farlig, liksom farlig väg att gå. Mm. Jag vill bara säga en sista grej. Mm. Det vi också har sett, jag kommer komma tillbaka, vi har gjort en stor enkätundersökning här på, och fått svar från 7000 socialsekreterare. Men en sak som vi vet, och det visste vi redan i förra undersökningen som vi gjorde 21 i socialsekreterare i utsatta områden. Mm. Där är det så att nu har vi siffror på att det här leder till att man inte tar beslut, man tar inte beslutet, men man går inte vidare i ett LVU-ärende. Mm. Det vill säga att man är så rädd så att barnet får inte den här hjälpen som man har rätt att få. Mm. Och det är det farligaste som kan hända. Mm. Så det är ett medborgarperspektiv, och vi tycker att det här sista som har hänt är egentligen ett angrepp mot svensk rättsstat. Det är socialtjänsten man hänger ut, men det handlar om rättsstatens principer och det är en rättsstatsfråga. Så därför är ju det här en nationell fråga. Mm. Så tack för att du är här. Ja, tack. Jag tänkte att du kan fylla på, Anna, hur ser det ut bland DIKs medlemmar och vad ser DIK att få för konsekvenser också i ett bredare perspektiv? Mm. Först och främst kan jag säga att jag känner igen väldigt mycket av det som du säger, Heike, från det som drabbar våra medlemsgrupper, då framförallt biblioteksanställda och offentliga anställda kommunikatörer. Man drabbas väldigt hårt så fort det är någonting som dyker upp i samtalet eller i verksamheten som på något sätt upprör, så får det väldigt stora konsekvenser. Det kan till exempel vara, vi har Drag Queen Story Hour som har varit det senaste som har fått helt orimliga konsekvenser. Både naturligtvis för de som är där och berättar de här sagorna, men för biblioteken och för barnen som naturligtvis också drabbas. Vi ser de offentliga anställda kommunikatörerna som drar sig för att informera om vissa saker som uppfattas som känsliga. Det kan vara mångfaldsfrågor, det kan vara klimatfrågor, hbtq-frågor som man inte riktigt längre vågar informera om, för att man får ett så mycket hat och hot och trakasserier från en väldigt otrevlig allmänhet. Vi kan också se, och det här är något som har kommit de senaste åren där jag tycker att det politiska etablissemanget behöver ta till sig, att en väldigt uppskruvad och polariserad politisk debatten får konsekvenser. Och det är ju då, ja, men när det händer någonting, politiker kliver in, ofta då på lokal nivå ska vi säga, där kommunpolitiker då framförallt i kulturella sammanhang inte respekterar den här armslängden som ska vara, och så uppstår det en debatt. Då kommer den här väldigt otrevliga svansen från allmänheten, den kommer som ett brev på posten. Och där tycker jag att politiker behöver ta sig en liten tankeställare och tänka, men hur bidrar vi till att det blir så här genom hur vi agerar, hur vi pratar, hur vi utbildar våra lokalpolitiker och så vidare för vad det är som gäller. För det här handlar i vissa fall om okunskap, men det finns också framförallt ett parti som driver väldigt hårt på de här frågorna och är beredda att ta de konsekvenser som det innebär för våra medlemmar och också för besökare till bibliotek till exempel. Mm. Och då syftar du på Sverigedemokraterna, bara för att vara tydlig. Ja, det är väl ganska tydligt. Men vi ska också komma ihåg att det finns de som samarbetar med dem lokalt och som ibland också stöttar det här. Men jag tycker att det är en viktig aspekt att ha med, för det är liksom inte bara något som uppstår ur intet, utan det är något som tänder den gnistan så att det sker, och då behöver det finnas ett ordentligt stöd. Det behöver finnas ett skydd, behöver finnas grundfinansiering så att man kan jobba med det här, men också lite självinsikt. Hur pratar vi om det här? Och det blir ju då, jag menar, som jag sa, offentliga kommunikatörer, bibliotekarier. Det här är funktioner som är viktiga för demokratin. Så när det här sker, man självcensurerar sig, man utsätts för de här hatstormarna, så händer det någonting. Takhöjden i vårt öppna demokratiska samhälle blir lägre. Mm. Mm. Jag tänkte att Anders skulle få kommentera lite också innan vi släpper in politiken. Är det här något som du känner igen? Vad får ni för rapporter från kommuner och regioner? Nej, men jag delar ju båda bilderna. Det här är ju en oerhört allvarlig utveckling. Och vi har ju haft några kommuner som har gått före i den här och liksom lyft frågan, Göteborg och Södertälje. Men jag skulle vilja säga att i det läge vi är nu så är det här liksom ingen enskild företeelse, utan det finns i alla kommuner och i alla regioner på olika sätt. Och våra tjänstemän brukar säga att det spelar liksom ingen roll vilken sten vi lyfter på, så kommer det här upp. Och det är klart det är oerhört allvarligt. Det är allvarligt för tilltron till samhället som helhet, men det är ju allvarligt för oss som arbetsgivare. Jag menar, våra medarbetare ska ju känna att man
man är trygg när man har en anställning hos oss. Så att vi måste hjälpas åt att göra betydligt mer. Jag skulle vilja säga att rent generellt så vi lyfter ju upp det här på dagordningen nu. Så den Heiko och gänget har ju liksom sett till att sätta fokus på det. Så den är högre upp på dagordningen. Och många kommuner gör saker. Vi anställer säkerhetsansvariga. Vi har liksom kontroll på det här med felaktiga utbetalningar. Vi jobbar med handlingsplaner och följer upp. Men det ska man måste vara ärlig och säga det, att det ser väldigt olika ut i olika kommuner. En del har kommit längre för de har varit inne i det. En del är inte så långt. Så att vi behöver göra mer för att utbilda. Vi behöver göra mer för att ha system, hur vi informerar, hur vi följer upp och hur vi lär och hur vi skyddar och stödjer. Så att vi är ju inne nu i att från SKR:s sida att vi bygger upp kompetensen hos oss. Och sen så tar vi hjälp av de kommuner som har kommit lite längre. Men det finns brett i hela kommun-Sverige. Jag tänkte, Louise och Arlan ska ju gå lite tidigare till en votering i riksdagen. Så jag tänkte att nu ska ni få lite tid att besvara det här också. Och jag börjar med dig, Louise, som ju är företrädare för regeringen i det här sammanhanget. Hur ser ni på de här problemen och vad gör ni för att bemöta det? Tack så mycket. Trevligt att få vara här. Och det man kan säga om man tar lite bakgrund i den politiska kontexten, så just när det kommer till bibliotekarier och biblioteksdebatten, den har ju blossat upp igen nu apropå det du var inne på kring drag queens och liknande. Men den har ju varit levande sedan ett antal år tillbaka. Och där vill väl jag, både som företrädare för regeringen men också som moderat politiker som då står till höger så att säga på den ekonomisk-politiska vänster-högerskalan, säga att där har det faktiskt varit ett rätt så stort motstånd apropå den svenska åsiktskorridoren att lyfta de här problemen. Om vi i det tidiga skedet, eller tidigare och tidigare, men i vart fall 5-6 år tillbaka 2017 hade lyssnat på de rapporter som kom redan då om hat och hot och ordningsstörningar, då tror jag att vi hade haft ett bättre sätt och varit bättre rustade att kunna hantera den problematik som just nu är väldigt allvarlig som vi ser i olika delar av Sverige och på olika bibliotek. Och där var ju vänstersidan och Socialdemokraterna, framför allt med den här Roger Mogert i spetsen, väldigt definierande för debatten, där de påstod att det var främlingsfientligt och det fanns en främlingsfientlig underton att lyfta, att vi kan inte ha det på det sättet att ungdomsgäng kommer in och bråkar och stör på biblioteken och hotar personal så att andra inte vågar vara där. Det tycker jag lade en våt filt över konstruktiva förslag som vi hade kunnat ha på plats och som hade kunnat vara förebyggande för att förhindra den situation som nu har uppkommit. Vad är det för åtgärder som ni hade velat se där då? Jag tror till exempel att ett sådant förslag som tillträdesförbud till bibliotek som ju infördes förra året, 1 juli, det hade man kunnat vara snabbare med. Jag tycker inte att det är ett särskilt kontroversiellt förslag. Jag läste också DIKs rapport. Det finns ett stort stöd bland de som arbetar i den här branschen, både för att kunna avvisa störande personer från lokalerna, men också finns det ett majoritetsstöd för att kunna porta personer. Naturligtvis som en sista åtgärd, men det betyder ju, om vi tar exemplet i Hammarkullen som jag tror någon av er lyfte tidigare, om ungdomsgäng som är kopplade till kriminella nätverk som har ett otroligt stort våldskapital gör att både anställda men andra biblioteksbesökare inte vågar komma in i lokalerna, då har ju den demokratiska institutionen biblioteket inskränkts för laglydiga och skötsamma medborgare. Och så kan vi inte heller ha det. Så jag tror att tillträdesförbudet är en sån sak som vi var lite senfärdiga med och som jag tror att vi kommer behöva kika på att uppdatera så att det funkar tillräckligt bra. Vi behöver satsa mer pengar på arbetsmiljön, både för socialsekreterare och för bibliotekarier. Vi behöver också se till så att exempelvis socialsekreterare kan fatta beslut i högre grad anonymiserat än vad som sker i dagsläget. Det tror vi är viktigt, och vi har tillsatt en utredning för detta som bygger på den förra regeringens tillsättning så att säga, där vi har lagt några tilläggsförslag för att verkligen förstärka uppdraget att det måste komma konkreta förslag på det här området.
Vi har också sett tillsatt en utredning, eller en proposition, förlåt, om skärpt syn på brott mot journalister och andra samhällsnyttiga funktioner. Det är också en lagstiftning som baseras på utredningar som kom från den förra regeringen, där det finns ett brett stöd i riksdagen för att den här typen utav brottsliga handlingar mot utsatta grupper, men också mot enskilda personer naturligtvis, måste skärpas upp. Mm. Jag ser att både Anna och Heike vill hoppa in. Jag tänker att jag ger ordet till Ardalan först, så får ni hålla er lite stund till. Tack så mycket. När det gäller frågorna som handlar om tryggheten, säkerheten i offentliga verksamheter och specifikt för offentliga anställda, så händer det ju otroligt mycket. Det hände väldigt mycket under förra mandatperioden också, med straffskärpningar, nya verktyg för att hålla borta personer som hotar tryggheten för offentliga anställda. Och den här regeringen kommer dessutom ta emot förslag i augusti som specifikt handlar om straffskärpningar. Och vi kommer alltid att hålla fokus på de frågorna. Vi ska ha ett regelverk som skyddar offentliga anställda mot hot, mot brottslighet, mot otillåten påverkan. Men det finns en ännu större egentligen trend i samhället, och det är ju hat och hot som ibland är sanktionerade av politiska företrädare och som riktas mot offentliga anställdas professionella autonomi och ställningstaganden. Jag menar, jag kunde ju inte min vildaste fantasi föreställa mig för några år sedan att vi skulle ha svenska kommuner där politiker går in på biblioteken och bestämmer att böcker på främmande språk ska rensas ut. Eller museer, länsmuseer där politiker går in och har synpunkter på enskilda utställningsföremål och på olika sätt hetsar mot offentliga anställda som ska i sin professionella verksamhet ha en autonomi. Och tyvärr så är det här till och med sanktionerat från högsta nivå, så vi har ju till och med partiledare som är partiledardebatter lyft, alltså sagostunder för barn. Så om vi är överens mellan vänster och höger om de här straffrättsliga åtgärderna, så önskar ju vi från Socialdemokraterna att företrädare i högern, och inte minst Louise parti, klarar av att hålla rent höger ut. För vi har alltså en extrem höger, vi har radikaliserade krafter som inte alls respekterar liksom en ordning som vi har haft i vårt samhälle. Där både höger och vänster har klarat av att upprätthålla de demokratiska värdena också som en förutsättning för den höga graden av tillit. Och tyvärr så har ju varit slarvigt på den högra sidan kring de här värdena, och det är i slutändan väldigt farligt för den svenska demokratin. Det är ju tyvärr inget svenskt fenomen, utan vi ser ju den här utvecklingen i USA, vi ser i stora delar av Europa, till och med grannländer i Europeiska unionen. Men vi kommer att behöva ha ett ärligt samtal om de här frågorna, och jag välkomnar, det är ju flera borgerliga företrädare och högerföreträdare som bara senaste veckorna trätt fram och sagt att det här är avgörande. Ja, jag är höger. Jag är marknadsliberal. Men när det gäller de demokratiska värdena, när det handlar om till exempel offentliga anställdas professionella autonomi och arbetet mot hat och hot, då kommer jag hålla rent mot den extrem som finns på min sida. Och jag tror att det är en sån debatt vi skulle behöva ha också i svensk politik mellan höger och vänster. Mm. Tack. Nu tänker jag att Anna, du ska få kommentera det som Louise och Ardalan sa här. Ja, jag tänker först, ska vi överhuvudtaget komma till rätta med de här problemen? Jag tror att du har helt rätt, Ardalan, att man måste hålla, att båda sidor måste hålla rent mot extremism. För det gynnar inte det här. Sen tycker jag också att det är viktigt att man lutar sig tillbaka på den erfarenhet och på den fakta som finns. Och i den offentliga debatten om till exempel bibliotek då, så har det väldigt mycket varit att det är ungdomsgäng som kommer in och förstör. Och så är det ibland. Men det är inte alltid så. Det är ett ganska stort brett problem där framför allt psykisk sjukdom, missbruksproblem, den typen av problem leder till problem på biblioteken. Så att man liksom ser hela spännvidden av de problemen som är. För om man bara tänker ungdomsgäng, vi stänger dem ute, vi har hårdare straff, då kommer man inte att lösa problemen. Biblioteken har under väldigt lång tid varit underfinansierade. Man är underbemannade, man har inte personal nog att kunna ta hand om sina bibliotek. Personalen går på knäna. Det som behövs är att man får en ordentlig finansiering så att man kan jobba med arbetsmiljöarbete. Och man behöver finansiera lokalsamhället runt omkring så att de aktörer som finns där, om det är fritidsgårdar, skolor, socialtjänst,
vad det nu kan vara för någonting, så att man kan samverka. För annars så kommer de här problemen inte att lösas. Man kan liksom inte bara lägga det på, i det här fallet då, biblioteken och säga nu måste ni lösa det här problemet, ni får lite hårdare straff som hjälp. Det kommer man inte speciellt långt med. Man måste göra hela arbetet, hela vägen och se problemets bredd. Jag stannar där. Mm. Och Heike, du viftade också här tidigare. Ja, nu hugger jag. Men jag tycker det var väldigt bra inspel du gjorde här, om den här mer fördjupade och breda diskussionen, tänker jag. Anonyma beslut, det är inte vi för. Det är liksom inget profession. Alltså, vi företräder 70% av professionen, men det har vi inte faktiskt resonerat om. Det finns en fara med anonymiserade beslut i en demokratisk kontext. Och den tycker vi att man behöver diskutera. Vad leder till? Vad skulle det kunna leda till? För allt handlar om tillit till systemen, tillit till professionerna och tillit till det vi har ändå byggt upp sedan samhället till. Exempelvis att vi har en socialtjänst, vi har en socialtjänstlag och vi har ett samhällets sista skyddsnät. Så vi problematiserar rätt mycket kring anonymiserade beslut och är inte alls med på det tåget just nu. Absolut inte. Det finns andra sätt att lösa det på. Det skulle kunna finnas andra sätt att lösa det på. Tillitsfrågan är också viktig när det gäller bibliotek eller socialtjänst, hälso- och sjukvård och skola. Och då har vi en annan utmaning nu. Det är att man politiskt lägger beslut som kommer verkligen att vara en hämsko för tillitsutvecklingen. Och då tänker jag till exempel anmälningsplikt. Mm. En av de största, skulle vi gå ut med en enkätundersökning nu och fråga vilken fråga diskuterar vi kring kaffebordet som ni verkligen oroas för, kopplat till tillit till er, hur medborgarna ser och vad som händer framöver. Mm. Och som kan lägga bränsle på hot och våld, så är ju anmälningsplikten en sån sak. Och där är det ju så att man utsätter ju, nu har ju inte det, det är ju inte ett färdigt beslut, men det är ju en aktiv diskussion. Och när vi hör olika partiföreträdare, det finns ju någon som säger det finns inga undantag att göra, och det finns liksom en bred skala i detta, så är det verkligen någonting som man kan fundera på. Med vilka signaler slänger man, liksom gör man politiskt kopplat till biblioteken, skolan, hälso- och sjukvården och inte minst socialtjänsten. Så det där är en jätteviktig fråga. Och jag håller med, och det var Anna, du var inne på det här, och det sa Anna också, att det, alltså, politiska debatten piskar ju upp en stämning. Mm. Jag har varit i en stad i Sverige där och frågat, eller jag åker ju runt jättemycket i Sverige, men när jag var i Örebro bland annat, så frågade jag så här, hur har ni desinformation, och liksom, hur känner jag, det har funnits här, och de beskriver precis som de gör på många andra ställen. Men vi har ju ett lokalt parti här som driver upp stämningen. De har krokat an med antivaxare eller några andra grupperingar. Ett svenskt parti, leds av svenskar, som tycker att det här är någonting man kan liksom, det här är en våg man kan rida på. De är vi rädda för. Okej, okay, då har det hänt. Så det här är ju liksom en rörlig massa som är rätt farlig, och till slut så kan man inte styra den. Och det måste man ju ta ansvar för. Och jag vill också säga så här, jag tycker det är jättebra, Anders, att du är här. Du vet att vi också från förbundet sagt, det kan inte vara SKRs ansvar att hantera något som handlar om svensk rättssäkerhet och som är ett angrepp på den svenska rättsstaten. För det, vi har 290 självstyrande kommuner. Vi, jag vet, i vårt samarbete, ni gör vad ni kan. Här måste man från staten samlat ha en strategi. Man behöver också ha en kartläggning över hur ser det ut i offentlig sektor. Både stat, kommun och region. Det behöver skötas från statens håll. Och jag vet också att socialtjänstministern har ju samlat en gruppering med myndigheter som är viktiga i det här. Det är, nu är inte parterna med, men där. Och att det finns också via justitiedepartementet. Men vi behöver jobba mer samfällt med det. Och så behöver vi också ha en strategi för vad är det för politiska inspel som görs nu som faktiskt kan omkullkasta mycket av de goda intentionerna vi ändå försöker putta in. Nu, jag tänkte bara, för ni ska ju snart springa vidare, så jag tänkte släppa in er nu. Om Louise, om du kan börja lite den här bredare bilden som målas upp nu med de bakomliggande orsakerna till att den här utvecklingen har ökat. Ni har varit inne på att myndigheter och andra institutioner har dragit sig tillbaka kanske från lokalsamhället. Och också den här utvecklingen kring desinformation. Vad gör regeringen och vad vill Moderaterna på ett bredare plan göra för att komma åt de här frågorna? Ja, jag kanske ska börja med att kommentera det som har sagts. Ni bemötte ändå det och hade vissa invändningar, så jag tänker att jag får kosta på mig att komma med en kommentar. Om vi tar det här med anonymiserade beslut, så håller jag med om att det är en svår fråga som man behöver fundera igenom väldigt noggrant. Och jag tror inte att en framkomlig väg kommer vara att anonymisera alla beslut. Men i andra vågskålen så ligger ju att socialsekreterare idag inte vågar göra orosanmälan, inte vågar fatta beslut om LVU
när det kommer till vissa familjer som har ett stort våldskapital. Eller det kan finnas andra problem kopplade till det som gör att barnen inte får, som tidigare person var inne på, den rätt som man enligt svensk lagstiftning faktiskt har en rättighet till. Så att jag tycker att frågan förtjänar att utredas, och här gäller det att vi ligger i framkant. För det kan inte heller vara så att vi om 5-10 år undrar på samma sätt som varför vi var sena med att kunna porta folk från biblioteken. Funderade över hur vi inte i vissa fall kunde gå fram med att minska exponeringen av socialsekreterares beslut på offentliga dokument och liknande. När det kan vara förenat med stor risk och rädsla. Så det är det ena. När det kommer till anmälningsplikten så måste jag säga att samma sak gäller där. Det finns inga enkla svar på den diskussion som just nu förs. Bakgrunden från Moderaterna, regeringens och också samarbetspartiernas och naturligtvis där i även Sverigedemokraternas samhällsanalys är ju att vi har ett stort skuggsamhälle i Sverige idag. Det mår vi inte heller bra av. Personer som lever i det mår inte heller bra av det. Det handlar om personer som har sökt asyl, fått avslag på sin asylansökan men ändå är kvar i landet. När man har fått ett nej på sin asylansökan så måste vi ha tillräckligt stor tilltro till att Migrationsverket och våra rättsvårdande myndigheter och vårt rättssamhälle fattar grundliga beslut. Man kan ju också överklaga dem, men rätta beslut. Så ett nej är ett nej och det måste gälla. Den ordningen har vi inte haft i tillräckligt hög grad, och det är mot den bakgrunden den här anmälningsplikten ska utredas. Sen får vi se var den landar någonstans. Men naturligtvis förstår ju alla, nästintill i alla fall, att detta är en etiskt svår fråga. Nu ska jag över till Arne. Ja, exakt. Vill du kommentera det? Ja, bara kort när det gäller angiverilagstiftningen. Det är ju någonting som hör hemma i DDR och diktaturstater. Oavsett vad man tycker om migrationspolitiken så måste vi respektera integriteten för offentliga anställda. Men sen tror jag att vägen framåt här och nu, det är att samla så brett som möjligt i vårt samhälle alla de krafter som vill stå upp för det öppna samhället, för de värderingar som fastslås i svensk grundlag, och se till att så brett som möjligt från höger och vänster att människor faktiskt tar ställning mot hat och hot, men också de politiska attacker som vi ser nu, både mot offentliga anställda, mot folk som jobbar i offentliga verksamheter, men också forskningen, journalister. Vi får inte gå den väg som USA har gått. Och makt eftersträvas av politiska partier, absolut, inget fel på det. Jag har respekt för att Moderaterna vill driva igenom sin politik. Men man måste också ha röda linjer. Man måste också ha krav mot samarbetspartier. Och en grundläggande värdering, så de värderingar som fastslås i Sveriges grundlag om det öppna samhället, om demokratiska värdena, de måste skyddas mot extremism. Oavsett om hotet kommer från höger, vänster eller islamister eller andra extremistiska grupperingar. Nu måste vi springa. Ja, tack snälla för att ni kunde vara med. Tack. Och nu tänker jag att du ska få komma in också, Anders. SKR har ju gjort en hemställan till regeringen med ett antal krav och förslag för att komma åt den här utvecklingen kring hat och hot. Vill du berätta lite om den? Nej, men vi gjorde det efter samtal vi faktiskt hade, och när vi uppmärksammade socialsekreterarnas situation så tog vi ett initiativ till att göra en hemställan till regeringen. Och den har vi gjort i två etapper egentligen. Första etappen så gick man till mötes några av de här förslagen. Och nu följer vi upp den hemställan igen med en ny hemställan med samma fråga. Och då fokuserar vi på behovet av en brottsrubricering när det gäller otillåten påverkan. Ett undantag när det gäller sekretesslagstiftningen kring vissa beslut. Och sekretesslagen i sig är ju liksom, det är en både och. Jag menar, vi vill ju både se till så att vi kan klara sekretessen, men emellanåt så behöver det också finnas en liten lucka, inte minst mellan kommuner och sådär. Vi behöver göra mer när det gäller polisens medverkan. Vi får ju många signaler om att polisen behöver komma in mer när det gäller att stödja när den här typen av brott har uppkommit, men också att vara med i riskbedömningar innan. Vad är det för risker vi ser så att vi kan förebygga? Och överhuvudtaget så är väl samverkansfrågorna med myndigheterna en sån sak som våra kommuner lyfter väldigt ofta. På vissa ställen fungerar det bra, men på vissa ställen så krävs det mer. Mm. Så att vi gör en ny framställan för att
att skärpa när det gäller rättssäkerheten. Och i den här hemställan så pratar ni om hot och hat och otillåten påverkan inom välfärden. Inkluderar ni även bibliotek och museer till exempel? Absolut, det är brett. Och jag tror att, och vi har ju varit inne på det, liksom, den här samhällsutmaningen, den måste vi liksom ge oss på brett. Och då måste liksom, regering och riksdag måste ta sitt ansvar när det gäller lagstiftning och så. Men sen måste vi hjälpas åt och se till så att vi som arbetsgivare kan vara så bra som möjligt att stödja och ha liksom möjlighet att ge våra medarbetare så bra förutsättningar som möjligt att kunna känna sig trygga i sina arbeten. Sen är vi ju inne på den politiska debatten och jag kommer ju från Kalmar då som var mitt inne i den här drag queen-diskussionen. Det blir ju oerhört polariserande och det skapar ju en oerhört stor otrygghet och olustkänsla och jag förstår alla medarbetare som medialt blir väldigt, väldigt utsatta och på något sätt helt oförskyllt liksom får stå där och ta hela diskussionen. Det är en väldigt, väldigt, väldigt olycklig utveckling och det där behöver vi hjälpas åt att bryta. Ja, tack. Jag tänker Anna, för Heike var ju inne på det här med anmälningsplikten och vi hörde ju att Moderaterna vill se en anmälningsplikt och Socialdemokraterna vill inte se det. Vad vill du kommentera hur DIKs medlemmar ser på det här och vad DIK tycker i den frågan? Ja, DIK vill absolut inte se ett sånt här angiveriförslag av flera skäl. Dels så det handlar ju om våra medlemmar har en väldigt stark yrkesetik och det här förslaget bryter mot det. I vissa fall, till exempel för bibliotekarierna, så bryter det också mot annan lagstiftning. Och då blir det lite så här, men hur man än gör så gör man fel och vad händer då? Vi ser det också ur ett arbetsmiljöperspektiv. Det här är någonting som kan bygga in fler konfliktytor i biblioteken och det behöver vi inte. Vi har redan tillräckligt många. Och sen till syvende och sist så handlar det ju om vilken sorts samhälle vi vill ha. Vill vi ha ett angiverisamhälle? Vill vi ha ett samhälle där man inte kan lita på människan som står framför sig. Det handlar också om tillit till viktiga funktioner som bibliotek till exempel. Och man har pratat om olika undantag, man skulle kunna undanta sjukvårdspersonal eller lärare och så vidare. Ja, det kan man ju göra, men samtidigt till syvende och sist så är det ett dåligt förslag. Vi vill inte ha det här förslaget, vi vill inte ha det med undantag, vi vill inte ha det överhuvudtaget. Hur ser SKR på förslaget? Att försätta våra medarbetare i en sån här situation, det är ju liksom, det är inte rätt väg att gå. Nej. Har ni markerat också mot politiken? Eller hur? Nej, vi har inte varit ute i den så tydligt, men vi lyssnar ju på våra medarbetare och den profession som vi har. Den är ju väldigt, väldigt tydlig att det här vill vi inte utsättas för att behöva ange på det sättet som förslag. Så att jag tycker utifrån ett medarbetarperspektiv så är det viktigt för oss att vi lyssnar på våra medarbetare. Heike, era medlemmar, vad säger du? Nej, men vi absolut. Vi har ju en jättestyrka. Anna och jag tillhör ju då Saco-federationen. Och Saco-federationen med sina kärnförbund gick ju faktiskt ut i debatt i Svenska Dagbladet och gjorde en klar ställningstagande. Och det handlar ju också om att markera en värdegrundsperspektiv. Och sen är det ju så att vi är ju inte SSR, och det har inte Saco heller sagt, att de myndigheter som idag har ett uppdrag, att de inte skulle ha ett uppdrag, det har vi inte sagt. Men lägg inte det här uppdraget på ytterligare grupper, professionsgrupper. Och det här handlar också om, ska vi leva upp till barnkonventionen som lag, då måste ju familjer med barn kunna känna att de tryggt kan gå till socialtjänsten eller gå någon annanstans, få hjälp och få det här stödet. Vi stänger ju dörrar till. Det kommer ju inte att fungera. Men jag skulle vilja spela in en grej kring biblioteken. För att jag har tänkt mycket på vad händer på biblioteken. Och då är det, om man tittar på kommuner idag, då har vi en socialtjänst. För de finns ofta, de är kvar i kommunen. Och så har vi en ICA-handlare. Och så har vi skola. Och så har vi äldreomsorg och vårdcentral, privat eller på annat sätt. Någonting där befinner oss. Förr fanns Arbetsförmedlingen. Vi har en BUP som har så långa köer så de tar inte emot. Vi har en vuxenpsykiatri som har så långa köer så de tar inte heller emot. Så vi har ju brister inom hälso- och sjukvård. Jag är helt övertygad om att det behöver vi debattera lite. Att biblioteken blir på något sätt stället man kan gå till när jag ska söka jobb. Och det finns ingen lokalkontor på Arbetsförmedlingen. Jag vet inte hur man kommer in på Platsbanken. Hjälp mig, hur ska jag göra en ansökan? Jag är inte digital, jag funkar inte liksom på nätet. Eller
jag mår så dåligt men jag fångas inte upp av BUP eller någonting annat. Eller vad går jag då? Jag kan gå till biblioteket därför, och jag kanske inte funkar i den här miljön. Det blir bara pannkaka och alltihopa, men det är dit jag kan gå. Så biblioteken blir på något sätt febertermometern på hur funkar välfärdssektorn i stort. Mm. Och det tror jag, det, Anna, det behöver upp i debatt. Att ni, och då pratar inte vi värmestugor, för där är ett professionellt arbete. Mm. Jag är helt övertygad om att era medlemmar försöker fylla i där arbetsförmedlingen inte finns. Försöker fylla i där de andra medlemmar inte finns. Mm. Och sen har du SOS då som ligger bakom då. Mm. Jag tänker, vi brukar... Så tänker jag. Ja, nej, men, och du har helt rätt. Och det har vi också skrivit rapporter om och pratat mycket om. Och det behöver vi prata ännu mer om. Därför att du har helt rätt. Biblioteken är ett av de sista öppna rummen i samhället. Det är ett av de sista rummen där man kan gå och sätta sig. Du behöver inte ens köpa en kopp kaffe. Det är gratis att gå in och sätta sig på ett bibliotek. Precis. Och när andra verksamheter drar sig tillbaka, de kanske inte väljer det, men av olika politiska beslut så försvinner de längre och längre bort. Då hamnar människor på biblioteken. Och då uppstår det ju problem när man då ska lösa de här problemen på biblioteken. Därför att biblioteken kan nummer ett inte lösa dem själva. Och även om biblioteken hade kunnat liksom lösa det just i sina lokaler, ja, men då skulle problemen poppat upp på vårdcentralen eller på det lokala ICA eller socialtjänsten. Det här är ju människor som behöver stöd och hjälp av samhället av olika skäl. Problematiken kan se väldigt olika ut. Men de försvinner inte för att vi kickar ut dem från biblioteken. Det kan finnas väldigt extrema fall där det upprepat händer saker och där kan det finnas en anledning kanske att stänga dem ute. Men de allra flesta fallen är inte de fallen. Vi måste som samhälle försöka ta hand om de här människorna och hjälpa dem. Och genom att göra det så gör vi också jobbet lättare för de verksamheter som vi pratar om här. Och för att verksamheterna ska kunna göra sitt jobb så behöver de ordentlig långsiktig finansiering. Det går liksom inte att hela tiden förvänta sig att bibliotek eller andra verksamheter ska liksom trolla med knäna och det ska bara lösa sig och man får bara fler och fler uppgifter. Du pratade om digitalt utanförskap till exempel. Ja, men där är det ju också många andra instanser som har försvunnit och då hamnar människor på biblioteken för att de vill ha hjälp med blanketter eller betala räkningar eller vad det kan vara. Och då kommer de här hotbilderna även dit? Då kommer hotbilderna dit och det är inget sätt som vi kommer att lösa det här problemet på. Vi behöver ett mycket större, bredare grepp och liksom inte bara ta den här titthålstaktiken utan vi måste ha ett samhällsgrepp. Mm. Anders, du ville komma in där. Nej, men vi sätter ju fokus på bibliotekens betydelse och den tycker jag är oerhört stor. Mm. Så det är liksom, det måste man slå fast. Mm. Sen har jag inte hört beskrivningen febertermometer på biblioteken tidigare, men det är liksom, jag förstår vad du är ute efter. Mm. Den sätter egentligen begrepp eller fokus på samhällslokalnärvaro. Och jag menar, vi har ju varit väldigt kritiska mot att Arbetsförmedlingen har lagt ner sina lokalkontor. Och på något sätt så har ju samhället i många kommuner dragit sig ur samhället. Och då kan man fundera på om det är biblioteken som ska vara något termometer eller om det är något annat. Men som helhet så måste samhällets närvaro vara på plats. Och då tror jag att vi kommer in, nu kommer vi in på mitt andra områden. Alltså finansieringsfrågan är ju lite, för tyvärr är det ju som så att vi går in i svåra ekonomiska tider nu med väldigt tuffa ekonomiska förutsättningar för kommuner och regioner. Vi har en kompetensförsörjning som är jättebekymmersam framöver. Och det är klart att tvingas kommuner och regioner att hålla igen och spara, ja, då vet vi ju oftast att då blir det ju tyvärr verksamhet ofta som ligger långt ifrån kärnverksamhet eller lite längre från kärnverksamhet och det är väldigt olyckligt. Så vi behöver se till att vi får långsiktiga planeringsförutsättningar så att vi kan ha stabila verksamheter och där biblioteken är naturligtvis oerhört, oerhört viktiga för oss. Mm. Heike? Nej, men jag tänker, för det här är lite intressant och det är också så att när staten och kommuner och regioner är närvarande ute med sina funktioner så är det ju så att vi som är anställda på Arbetsförmedlingen eller socialtjänsten eller på biblioteken eller någonting, vi är ju tjänstemän. Och är man tjänsteman då ska man stå upp för ett antal grundläggande värderingar som faktiskt är konstituerande. Mm. Om de samhällsbärande och värderingsbärande institutionerna inte finns i ett lokalsamhälle, då är ju det öppningen för att andra krafter får plats. Och vi kan heller inte kroka arm. Jag menar, det är inte så enkelt att hitta någon annan som man kan kroka arm. Man sitter själv på sitt socialkontor och
Ja, skolan ligger där borta och där är ett bibliotek och så sitter man själv och ICA-handlar är privat. Så att det liksom, man blir väldigt ensam i det. Mm. Och då är det så att abdikerar man ju. Och då undrar man, ja, men hur kunde det bli så att där har ju liksom gängen och det har klaner och grejer. Ja, det finns ju ingen där som mobiliserar den andra. Här står vi upp för jämställdhet. Mm. Det är inte okej att vanvårda barn. Vi har en socialtjänstlag, vi står upp för skolan. Barnen ska gå i skolan och det, mm. så, det är liksom det där. Mm. Och det, då bärs det av väldigt få tjänstemän. Mm. Och det orkar man ju inte. Och det ger, man ger liksom lite walkover. Mm. Och det ger de här krafterna väldigt stor näring. Att liksom kunna gå in och stöka runt på olika sätt. Och vi ser allvarliga uttryck. Om vi dessutom då har en politik. Som i partiledardebatt eller på annat sätt retoriskt. Nästan piskar upp den här stämningen. Mm. De har gett kort blanche. Mm. Det är okej. Okay. Mm. Det är okej. Mm. Och tycka en massa saker och att agera och vara hotfull och så. Därför det jobbar ju på tv också. Mm. Så att det här är en jätteutmaning och det ska inte tjänstemännen bära. Och SKR som organisation kommer inte kunna lösa det här själv utan det är en statlig fråga. Alltså en gemensam fråga. För samhället är inte statlig men en gemensam fråga. Vi har bara några minuter kvar så jag tänkte att ni ska få ge liksom ett varsitt avslutande medskick nu. Det här är en samhällsfråga som vi ska lösa gemensamt. Men vad är det absolut viktigaste som behöver göras? Vad vill ni att regeringen ska ta tag i här och nu? Du kan börja med dig, Heike. Då tänker jag nu socialtjänsten. Vi har ju krävt en trygghetskommission. Det låter ha det igen. Men vi behöver ha en samlad struktur för att titta över vad är det som händer kopplat till socialtjänsten på nationell nivå. Och där självklart också vi som fackliga parter är en delaktighet, alltså deltar i det. Sen tar vi gärna den andra debatten som är den här större delen. Men om vi pratar socialtjänsten så behöver vi jobba med det. Det finns en struktur man kan bygga på, men vi behöver ha samlade krafter i det. Mm. Det är jag helt. Mm. Anders? Som arbetsgivare, vi behöver höja kunskapen om de här samhällsutmaningarna. Vi behöver se till så att vi har strukturer ute i kommuner och regioner där vi både kan jobba med handlingsplaner, stödjande insatser, uppföljning. Och vi behöver se till så att det finns en kompetens kring att utbilda och stödja våra medarbetare. Så att vi behöver göra mer där för att stå bättre rustade. Mm. Mm. Och Anna? Vi vill många saker. Jag börjar med stärkt finansiering, det har jag sagt hela tiden. Men väldigt mycket kokar ju trots allt ner till pengar för att man ska kunna göra någonting. Stärkt straffrättsligt skydd. Offentliganställda som inte arbetar med myndighetsutövning behöver också skyddas mer. Vi vill också ha någon sorts riskspridningsfunktion. Vi har för rapporter från våra medlemmar att man undviker, som jag sa, att göra vissa saker för att det kanske har olika typer av arrangemang för att ja, men man är rädd för vad som kan hända och man känner att man har inte den ekonomiska möjligheten att säkra upp arrangemanget. Då behöver det finnas pengar att söka för det så att man liksom inte väljer bort viktiga arrangemang och liksom krymper det öppna fria samhället. Jag vill också stärka det här som Ardalan sa, att man drar röda linjer och håll dem. Därför att det håller på att glida iväg på alla möjliga plan nu. Och skrota förslaget om anmälningsplikt. Det är extremt viktigt och det har ju vi alla tre tryckt på. Därför att det är också ett vägskäl, skulle jag vilja säga, hur man väljer att gå där. Mm. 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 Heike, jag såg att du ville säga någonting mer. Nej, men jag tänker så här, grunden för socialtjänstens verksamhet så ligger det en socialtjänstlag. Då måste man politiskt se till att vi har en socialtjänstlag som faktiskt bär. Och där är förebyggande arbete oerhört viktigt. Och kan vi stänga dörren in för i alla fall de som glider in i det här, inte för att de sitter i Egypten och driver det här, utan därför att de inte hittar något annat. Mm. Det måste vi göra. Och det tror jag att vi är överens om. Och det handlar om resurser och annat. Så att oerhört stark socialtjänstlag som håller över tid och som är fri från politisk klåfingrighet. Det skulle vi väldigt gärna vilja ha. Mm. Tusen tack. Det finns väldigt mycket att fortsätta göra i de här frågorna och tack också till er som har tittat. Vi kommer jobba vidare med de här frågorna. Har ni några funderingar kring hur DIK eller Akademikerförbundet SSR jobbar så är det bara att höra av er. Har ni några frågor till SKR så får ni höra av er till dem. Bara ringa. Men stort tack.